Varmt välkomna till Aktiedagen med Aktiespararna den 2 maj på Operaterrassen i Stockholm. Jag heter Gunnar Wrede och jag ska leda en liten frågestund efter att följande bolag har presenterat sig. Och detta följande bolag är Adverty som vi har med oss via Zoom tror jag. Och det är ingen mindre än Jonas Söderqvist, vd för bolaget. Är du med oss? Jag är med er. Hör ni mig? Ja, vi hör er. Lysande. Välkommen. Du ska få presentera ditt bolag alldeles ensam en stund och sen kommer jag tillbaka och ställer lite frågor. Och ni som tittar på detta får också ställa frågor och jag kommer att efter bästa förmåga vidareförmedla dem till Jonas. Jonas, jag lämnar ordet till dig. Tack. Som sagt, Jonas Söderqvist heter jag, är vd på Adverty. Och idag så ska jag prata om det som står här, in-game och metaverse advertising. Det är säkert många som undrar vad det är, så jag hoppas att jag svarar och rätar ut alla frågetecken när vi är klara här. Men Adverty, väldigt kort först och främst, är ett techbolag som fokuserar på media och som verkar och agerar som ett säljbolag. Det man också kan kort säga är att vi använder vår teknik för att attrahera utvecklare inom gaming. Och sen hjälper vi dem att kommersialisera sina spel och på så sätt kunna sälja annonsering i de här spelen. Och jag skulle vilja påstå att gamingindustrin där vi verkar är en av de absolut mest undervärderade mediekanalerna vi har idag. Det vi har sett är ju att som användare så har ju det här explosionsartat utifrån ett användarperspektiv. Men annonsörerna har inte riktigt kommit hit ännu. Men det kan vi göra paralleller till andra traditionella medier sedan tidigare. Att det tar ju tid. Nu hör jag er i back office samtidigt. Förlåt, jag ska backa bandet här igen. Jag tänkte bara skulle visa en liten film här som beskriver exakt vad vi gör och hur vi gör det. Ni kommer inte att höra något ljud, men det får vi leva med. Ja, som ni såg här så är det här en ny typ av miljö där man jobbar aktivt med en 3D-miljö och man sömlöst får in annonserna i spelet på ett mer, jag skulle vilja påstå, övertygande sätt och man får en helt annan dialog med användaren i det här fallet. Det här är egentligen inget nytt fenomen ur det perspektivet, men däremot att kunna göra det väldigt lättillgängligt och ur ett tekniskt perspektiv lätt för tillverkarna i det här fallet, eller utvecklarna, att använda den här tekniken. Det är en utmaning. Själva branschen i sig, om vi skulle jämföra oss nu med, eller vi är ju entertainment, spel är ju entertainment. Och då kan vi se att gaming idag är by far den absolut största delen inom entertainment. Vi kan lägga ihop både musik och film tillsammans. Det är fortfarande inte lika stor. Det omsätts inte lika mycket som inom gaming. Och det är ju någonting som ger oss en otrolig möjlighet när vi nu jobbar framåt och försöker att utväxla eller växla upp inom den här typen av segment. Och tittar vi på användandet så är det också någonting som, nu går det lite väl fort här, ursäkta mig. Idag så finns det över 3 miljarder dagliga användare som på något sätt spelar ett spel. Och det, som ni ser här så är det både konsol, det är PC och det är mobil. Och by far så är det mobildelen som är den som har vuxit mest. Och det är egentligen inte så konstigt, det kan man bara gå tillbaka till en buss eller en tunnelbana eller på ett torg eller var som helst så sitter människor med sina mobiler. Nu sitter ju inte alla och spelar, men merparten skulle jag vilja påstå har vid ett eller annat tillfälle laddat ner ett spel, testat ett mobilspel och det gör oss alla till gamers. I min värld så är det något positivt för att det gör ju det att vi ökar antalet människor som vi kan jobba aktivt med och som annonsörerna kan distribuera sina
budskap med och jobba aktivt också utifrån vem vill jag nå, på vilket sätt vill jag nå den här personen, i vilken miljö vill jag nå den här personen och vilket budskap vill jag att den här ska ta till sig och på vilket sätt. Och i och med att vi jobbar med mobilgaming så innebär det också att vi kan skapa många olika typer av miljöer där vi kan, där annonsören kan nå sin målgrupp extremt effektivt. Här finns det också en möjlighet att göra lite olika jämförelser. Vi har valt att jämföra våran typ av bransch med den sociala branschen eller sociala nätverket, sociala plattformen. För det är väl också den som är hyfsat nyast jämfört med vår egen. Och precis som i den sociala plattformen så finns det jättemycket möjligheter att nå ut till målgrupper och personer. Väldigt, väldigt mycket människor som är på sociala medier idag. Tittar vi då och gör en jämförelse bara på vilka människor som finns där, så är det ju som så att 86% utav den sociala nätverket, så mycket når vi via den gaming-segmentet eller gaming-användarna. Så vi är nästan lika stora som det sociala. Tittar man däremot på investeringarna så är det bara 5% av investeringarna jämfört med sociala medier som går in i ett game eller en gamingportal eller en gamingplattform. Och det är mycket för att annonsörerna idag har inte riktigt hittat hit. De vet inte exakt hur de ska jobba med den här typen av mediekanal. Och det gör det också återigen att det här är en otrolig potential för oss som agerar inom den här branschen. Att tittar man på de närmsta åren så kommer vi se en otrolig utväxling på hur mycket annonsörer kommer att jobba mer aktivt med att titta mer på gamingplattformarna framöver. Det som också är väldigt intressant med just våran gebit, det är ju att vi kan jobba extremt mycket med kontextuella paketeringar, kontextuella miljöer framöver. Ursäkta. Om vi tittar på lite grann, vad är det vi har gjort i marknaden från att vi föddes, så att säga. För att jag vill påstå att vi på Adverty har ju varit en del av de bolagen som driver marknaden framåt. Och det tycker jag är viktigt eftersom marknaden i sig är så pass liten idag. Så det finns otroligt mycket potential, precis som jag sagt tidigare, hur vi kan jobba vidare och jobba aktivt. Vi också skulle jag vilja påstå var pionjärer i form av marknadsföring inom gamingplattformarna. Idén om Adverty skapades eller föddes 2016, men själva bolaget skapades 2017. Och det första vi gjorde var att lansera in-game advertisement i VR-miljö. Alltså de här stora goggles som ni har sett, om man har ett varsitt verktyg i varje hand. Man är helt inne i en helt ny miljö. Och den fanns ju inte tidigare utifrån ett annonsörsperspektiv. Och idag så har jag ett nytt buzzword som vi hade på min första slide, metaverse. Och VR är ju egentligen det första metaverse som fanns. Så det var ju gjort att vi var först på plats att kunna lansera någonting inom metaverse. Och metaverse är ju egentligen bara att du är en egen avatar i ett spel och du styr själva avataren på ett eller annat sätt. Så i dagsläget så är metaverse allting som har egentligen med mobila spel där du styr en liten person. Det vi också gjorde från starten här, det är brain impression som står här. Och en brain impression i vår värld är de första stegen till att skapa någonting som idag heter viewability. Idag ställer vi extremt höga krav på att en ad ska vara viewable, att man kan garantera det här. Det har vi jobbat med hela tiden från starten, för det insåg vi väldigt, väldigt tidigt att det är superviktigt. Vi hade vidare där också. Nästa steg i vår utveckling var 2018. Då gick vi in i AR, augmented reality, som ni ser på den här lilla filmen här. Samma sak där. Vi var först på plats för att kunna skapa den här möjligheten. Och det här togs emot med otroligt mycket entusiasm och positivitet från annonsmarknaden. Däremot så insåg vi ganska snabbt att det finns ingen skalbarhet i VR och AR. Det var för lite människor som spelade de här spelen, så att det blev liksom aldrig
en riktig skjuts. Så det vi gjorde då, det var 2019, så gick vi in i mer vanliga, om jag får säga så, mobilspel, som i det här fallet fortfarande är en 3D-värld. Det här är ett first shooter game, men här ser ni hur annonserna är sömlöst integrerade i spelet. Och den här typen av spel finns det hur mycket som helst av. Och det gjorde det att våran räckvidd och våra möjligheter att jobba aktivt med annonsörernas målgrupper blev extremt mycket bättre. Och det gjorde också att bolaget som sådan växte ur ett räckviddsperspektiv. Sen kommer vi till det här då, 2020, in-game viewability. Och det som vi idag, eller 2020 fick, det var våra patent. Vi har 3 stycken patent som påvisar att vi mäter på rätt sätt när det kommer till viewability. Och viewability i 3D, där vi då oftast hanterar annonser, är lite svårare än om man skulle göra det i en 2D-värld. För där handlar det om att 50% av en annons syns i en sekund, så anses den vara 100% synlig. I vår värld så har det ju så här, om du går på gatan, du ser en annons, en bil åker förbi, ja, då skymmer vi ju den. Då måste vi veta hur många sekunder var den inview innan och hur många sekunder var den inview efter att bilen passerade. Det kan vara olika vinklar, det kan vara färgsättningar, ljussättningar, speglingar utav solljus i olika skyltfönster, massvis med olika. Så att komplexiteten för oss i det här är extremt stor. Och det här har vi löst, och det har också gjort som så att senare nu, när vi går framåt, så tredjepartsleverantörer använder den här typen av mätpunkter, så det innebär att vi är en av få som mäter på rätt sätt. 2020 också, det var ju då covid verkligen slog till. Det vi upptäckte var att användandet exploderade, så att räckvidden fördubblades minst under det här året. Men det gör ju inte så mycket, eftersom om inte annonsörerna kommer med och utnyttjar den här kraften, så blir det bara en användarräckvidd. Men 2021, då ser vi att annonsörerna börjar, och köparna inom marknadsföring, börjar se potentialen i att nu minsann så har det hänt grejer inom gaming. Det finns rätt, väldigt, väldigt mycket användare som vi kan jobba aktivt med. Och då såg vi också att antalet pengar som strömmade in i våran bransch kom med en större ström. Och 2022, här börjar vi nu se och få apropåer från köparna att de vill ha mycket mera marknadsstandarder. Precis som de har jobbat både inom tv, desktop digitalt eller annan vanlig mobile web eller andra typer av traditionella medier. Och nu så är det som så att vi jobbar väldigt aktivt med att bortsett, eller förutom viewability, att titta på okay, hur kan vi jobba med konverteringsdrivande rapportering eller annan typ av mätpunkter, så att hela branschen går åt samma håll, så att vi kan leverera samma saker. Tittar vi mer på, nu har vi tittat lite grann på Advertry, vad vi har gjort, var vi kommer ifrån. Om vi går in på vilken typ av media jobbar vi med och hur många når vi. Det här är också superviktigt i vårt lilla kretslopp. Det är ju det att vårt inventory måste vara stort. Vi måste ha väldigt mycket spel. Vi måste ha en stor variation på spel. Eftersom, som ut axplocket här, ser ni, det är skjutarspel, det är racingspel, det är hypercasual, det är små gubbar som man ska hoppa omkring med. Allting för att attrahera olika typer av individer, eftersom annonsörer vill ju inte nå en och samma målgrupp hela tiden. Så i dagsläget så har vi över 200 olika spel som vi erbjuder, som vi kan paketera i olika typer av konstellationer för att nå rätt målgrupp vid rätt tidpunkt och sen kunna leverera ett resultat och KPI-uppfyllande till våra annonsörer. Vi når någonstans strax över 80 miljoner användare varje månad globalt. Och curated marketplaces, det är bara det jag sa, att det är ett sätt att paketera allting på ett adekvat sätt så att vi når ut på rätt sätt till annonsörerna. Men det jag tycker är mest ögonfallande för vår bransch och det vi håller på med, det är just att när vi aggregerar antalet sekunder som vi jobbar eller som vi har användaren i vårt våld, om man får säga så, så blir det timmar. Det blir miljoner av timmar. Och det är unikt. För det kan inte någon annan bransch hävda på samma sätt som vi. Ursäkta.
Det var vilken typ av media har vi? Vilka typer av format jobbar vi med idag? Det här är två av de formaten som vi, eller de två formaten vi jobbar med idag. Enkelt, in-play är precis som det låter, inne i spelet. Du går omkring, du ser en tavla, i det här fallet är det en busskur, eller du ser en tv, du står en vepa på en fasad. Det kan vara lite vad som helst. De här är inte klickbara, för här vill vi ju inte störa upplevelsen hos den som är inne och spelar. Utan det här är ett extremt bra sätt för ett märke, ett brand, att visa upp sig och synas och få en branding-effekt. På höger sida har vi in-menu. Varje spel har ju en typ av meny där du kan välja bil eller vapen eller avatar. Här kan du jobba lite mer aktivt med besökaren. Du kan vara klickbara, du kan ha expanderade format, du kan jobba med video i ett annat perspektiv. Och det är extremt bra komplement. De här två formaten jobbar extremt bra ihop. Lite kort om då miljön där vi verkar. Jag skulle vilja påstå att ur ett brand safety perspektiv som många annonsörer idag pratar om också, är gaming väldigt brand safe och nu kanske den mest brand safe, utifrån att användaren i den här fallen har ju fyllt i ett dokument hos den här speltillverkaren. De vet precis vad det är de ger sig in på. De bestämmer sig också för vilken tid, vilken plats, vilken miljö de vill sitta och spela det här spelet. Oftast är det ju en plats där de känner sig ganska bekväma. Och när de kommer in i spelet så blir de också extremt bekväma. För de vet precis vad det är som kommer att hända framför dem. Och mer brand safe än det kan du egentligen inte komma. Eftersom jämfört med andra traditionella medier så är det inte på samma sätt. För här är ingen som skriver någonting content. Du kan inte vara, det kan inte skrivas något om dig. Det kan inte bli påverkad av politik eller någonting. Utan här är ditt spel, det är du och det är din tid. Och det är också det att här är det extremt användbart ur ett annonsörsperspektiv också. Att kunna få den här tiden tillsammans med användaren i det här fallet. Lite repetition om viewability. Men vi har haft en otrolig resa när det kommer till just mätbarheten. Och den är superviktig för oss. Och vi är väldigt stolta över att vi kan idag ha en patenterad lösning när det kommer till viewability. Och dessutom att vi har tredjeparts mätföretag som vi har samarbetat med och som då har valt att de här punkterna som vi har patent på är det som man anser är de rätta stegen att mäta viewability på. Så det gör ju oss till en otroligt trygg leverantör i form av leverans. Tittar vi då på plattformar där vi befinner oss, det är egentligen enkelt. Vi finns på alla mobila plattformar och där kan vi då jobba aktivt med våran teknik och vi kan också jobba aktivt med alla typer av spel när det kommer till mobilenhet eller då som vi var tidigare inne på de här VR och AR-miljöerna. Sen har vi då bara avslutningsvis ett antal varumärken som vi jobbar aktivt med. Det är egentligen inga konstigheter utan de största varumärkena som finns där ute. Vi exkluderar ingen förstås, men det är många som har insett kraften i just den här typen av plattform och oss som leverantör. Sen så hoppas jag ju på att när det kommer till AR och VR som är vår historia och vår start i livet, att någon av de stora leverantörerna, till exempel Apple, det skulle vara intressant att se om de släpper någonting inom AR och VR innan året är slut. Och det händer ju extremt mycket inom vår bransch. Så att det vi ser idag är nog bara starten. Vi är fortfarande ett embryo när det kommer till utvecklingen inom gaming. Med det så säger jag tack! Och med det säger jag tack till Jonas för en jättefin presentation. Jag har lite frågor och det har kommit lite tittarfrågor också. Bara för att göra det här klart, det är ett nytt område för oss alla. Ni tillverkar tekniken för att få in annonserna i spelen alltså. Det är inte ni som bestämmer vem som ska annonsera, är det rätt uppfattat? Det skulle jag säga. Det är rätt uppfattat. Ja, så det är tekniken alltså. Och så har ni då två varianter. En som heter då InPlay och som är det vi ser i din bakgrund där egentligen.
en stor annonsaffisch på en fasad som råkar finnas i spelet. Ja. Som spelaren råkar se. Ja. Ja. Och råkar bli sugen på den produkt som annonseras just där, just då. Och då undrar jag, för du pratar lite om ert system för viewability här. Det är alltså, den som annonserar, säger att det är Coop eller McDonald's eller vem som helst. Ja. De vill ju veta hur många som har sett den här annonsen. Ja. Och de vill veta också hur många som har gått till dem för att de såg annonsen. Det man kallar konvertering då i den här världen. Hur tusan löser ni det? Ja, det är en jättebra fråga. Den första, det är egentligen två delar. Den första är ju enklast eftersom det handlar ju om att bara räkna sekunder. Tittar vi den tvådimensionella världen så är det ju då som sagt hälften av annonsen är synlig i en sekund, så säger IAB att då är det 100% in view. Och då kommer ju då en rapport säga att ja, men den kampanjen du köpte var bara 76% viewability på, så alltså 76% av dina visningar syntes. I vår värld så är det ju som jag sa lite grann, vi har massa vinklar och vrår, en buss kan åka förbi, en palm kan stå i vägen, det kan vara reflexer från en sol. Och då räknar vi sekunder, så att vi kommer ju istället säga då att vi kan garantera att alla dina visningar som var in view hade också till exempel en synlighet på minst en sekund. Så att vi går ju ett steg längre att hela annonsen ska synas i minst en sekund. Men här jag har inte sett enda kampanj där det bara varit en sekund. Det är snarare ett snitt på 6,7 sekunder eller någonting sånt av alla annonser. Okej. Okay. Du är på väg att tappa oss. Jag förstod det. Det är komplicerat här. Men nu vill jag fråga dig också. Er affärsmodell är ju att då dela annonsintäkterna med spelutgivarna. Spelutgivarna är de som beslutar vem som ska annonsera i spelet, så att säga. Och, nej, det gör de inte. Okej. Förklara för oss, hur ska ni tjäna pengar? Vi tjänar pengar på så sätt att när vi kontrakterar våran teknik tillsammans med en speltillverkare så kommer vi också överens om att hur vi ska dela upp pengarna. Vi kan säga det enkelt att vi 70% får speltillverkaren och vi får 30% av intäkterna som då annonsörerna lägger. I det här fallet så, bara för att svara på den tidigare också, om att han bestämmer eller hon bestämmer, hen bestämmer, så är det ju som så att det här spelet ingår ju i hela vårt nätverk och oftast så blir det ju en större del av ett antal spel som blir aggregerade i som en liten bucket som annonsören köper. Så att då blir det ju flera spel som ska dela på kakan, men alla har samma grundstruktur. Okej, men ni delar på annonsintäkterna helt enkelt med speltillverkarna, kort uttryckt. Right, har ni någon konkurrens? Vi har flera konkurrenter. Mm. Hur långt fram ligger de och hur ser du på konkurrensen? Konkurrensen skulle jag säga är bra just för branschens framväxt eller tillväxt. Eftersom ju fler vi är som är här och pratar kring online gaming eller mobil gaming så kommer det gå fortare för annonsörerna att förstå det här. För det är det som är den trånga sektorn idag, att de har inte satt sig i skolbänken och tagit reda på exakt hur ska vi jobba aktivt med mobile gaming. Sen är det ju så här också när det kommer till konkurrens att klart att jag tycker att vi gör saker och ting bättre. Vi har en lättare vikt på våran SDK. Vi är extremt snabbfotade för vi är förmodligen, eller vi är nog en av de mindre utav de som jag ser som våra konkurrenter. Det gör att vi inte har samma stora kostym som vi måste dra runt på. Dessutom så har vi tagit stolthet i att ha extremt hög servicenivå och alltid finnas tillgängliga. All right. Men du talar om hur extremt stor den här marknaden är. Den är större än film och musik tillsammans och omsätter 180 miljarder dollar. Och det finns 3 miljarder gamers i hela världen. Ja. Ni når 80 miljoner. Ja. Ja, ni är tidigt skede helt enkelt, får man ju säga. Och ni har ännu inte börjat gå med vinst. Så stämmer. Om du tittar lite framåt, har du några mål och var blir det någon form av take-off för AdVerty? Det är en jättesvår fråga när det kommer till
take-off. Det är helt riktigt att vi inte går med vinst, men jag skulle vilja påstå här att ingen i vår bransch går med vinst. Alla jobbar med, mot samma mål, är att få upp spenderingen inom hela branschen. Och från mitt perspektiv och från Adverty så handlar det mycket om att fortsätta det arbetet som vi är, den vägen vi har slagit in på, att vända på alla stenar och jobba med både service, med räckvidd inom supply, som är då media, och sen också att utbilda alla som vill köpa annonsering. Och det är bara att titta på hur mycket av de som idag jobbar aktivt inom media, hur de mycket pengar de spenderar på plattformar som inte är brandsafe eller som inte ger en sån möjlighet att kunna prata med din besök eller din målgrupp, så att säga. Så att vi har tiden för oss, men det är jättesvårt att säga när det här kommer ta fart. Vi har ju en värdering på oss, både utifrån ett börsvärde, och sen så har vi en värdering utifrån Redeye som har tittat på oss. Jag skulle säga att där ser man ju en tydlig tillväxt och en tydlig utstakad väg att vi är på väg att gå åt rätt håll. Ja. Vi är på rätt håll. Har ni någon särskild nisch bland typ av spel eller spelbolag, eller siktar ni på hela marknaden och ni drömmer om att komma in i Blizzard och Ubisoft och de här superjättarna? Ja, de sitter ju med sina egna nätverk, så det skulle väl vara jättekul att komma in där, men sen så sitter inte de kanske i samma typ av spel som vi gör. Men nej, jag skulle säga att vi har väl ingen direkt nisch. Jag, med min bakgrund, så vill jag ju hitta, jag vill inte exkludera en målgrupp, om jag uttrycker mig på det sättet. Sen så är det ju så att vissa spel riktar sig mer mot kanske den manliga målgruppen och vissa spel riktar sig mer mot den kvinnliga målgruppen. I dagsläget så har vi en bra mix, men den behöver utökas generellt. Okej. En tittare undrar så här: man såg en tydlig uppgång av intäkter i sista kvartalet 21. Var det en exceptionell uppgång på grund av jul- och nyårskampanjer till exempel? Det var en mix av att Q4 är ju faktiskt det största kvartalet när det kommer till investeringar inom media, så det är ett. Två, förra året var ju ett extremt starkt tillväxtår för oss på Adverty, så att det blev ju en hävstångseffekt i och med att kvartalet i sig är starkt. Vi hade också en otroligt bra tillgång eller tillförsel av media under året, så det gjorde också det att vi kunde jobba mer aktivt med det inventory som vi har. Och det är en mix av flera olika saker som gjorde att vi fick en väldigt bra skjuts i Q4 förra året. Och nästa fråga från tittaren är: har ni sett ett ökat intresse även för kvartal 1 och 2 2022? Absolut, det har vi. Jag tittar ju mycket year on year hur vi är tillväxtmässigt, och det, där ser vi ju väldigt bra siffror, utan att säga för mycket, eftersom vi har snart ett släpp av en kvartalsrapport, så att jag kan väl inte säga för mycket. All right. Sen sista frågan från tittaren är: påverkas ni av Facebook och Apples nya reglering kring lagring av användardata? Inte av deras, men vi påverkas av GDPR. Vi har ju samma regler som alla har. Däremot så har ju våran bransch aldrig kunnat jobba med det som i folkmun kallas för cookies, eftersom de fungerar inte på i en mobilapp miljö. Så vi har ju aldrig haft samma möjlighet som till exempel Facebook eller Google eller någon annan som jobbar med desktop och vanlig mobile web. Och det gör ju att våran situation är ju lite mer utmanande än deras, och vi får samma krav från annonsörer som de har. Så att det gör ju det att vi måste ju hitta nya vägar framåt när det kommer till targeting. All right. Jonas Söderqvist, jag får tacka dig så väldigt mycket för din presentation. Tack så mycket. Tack, tack. Det var Adverty.